26, Inge Kilefors utvisas 2 minuter för doping till 3.57. Thank you.
värdefullt av det. Thank you.
Norr, målskytt denna gång. Också nummer 9, Morgan Anderberg. Och sist kom från nummer 19, Elias Lamga. Värmde spelar nummer 17, Alexander Öjsson, utvisas 2 minuter för crosschecking, tid 16.21. Reducerar till 1-2 genom mål av nummer 37, Noah Ekdal, och assist kom från nummer 28, Hugo Berg, till 17.04. Spelare nummer 11, i Pappole, Ludvig Nordqvist, utvisas 2 minuter för hockey, tid 18.55.
Det är fullt dåligt. Vilka ben du har, vilka ben du har.